Med Baltrol rulllyft kan man lyfta och tilta rullar upp till 300 kilo. Den är lätt och snabb att arbeta med och gör att man har ett gung mot axeln med en balans på plus minus 10 cm. Det gör att momentet då man ska applicera rullen på axeln blir väldigt lätt.